Ja, hej och välkomna till Joel Autos och Vensis. Idag blev det lite kvällsfiske. På bron ser vi får några abborrar och lite gädda och så. Jag hoppas ni har gillat filmerna. Glöm inte dela, prenumerera, så hörs vi. Ha det gött. Åh jävla, klippte det på något redigt. Var en liten jävla, en liten pjädda. Ja, den var jävla inte ens som man kan kalla den för slips. Det är jävla inte som man ens kan kalla den för slips. Nu ska vi se. Se om vi kan kroka av den. Oj, oj, vad vill du är. Du är ju som Hilding Vilding med. Nu ska vi se. Så. Ja, den var inte stor. Det var inte mycket att hänga julgran. Jag tar ett snabbt foto bara. Så. Då släpper vi det igen. Ha det gött. Så ja, han simmade iväg fint. Ja, det är härligt. Röda varianten om denna. Ja. Den finns ju också. För den har jag med fått också på jävligt bra på. Ja. Men den färgen är bra. Faktiskt både till gädda och abborre och ljus. Ja. Jag ska bara försöka leta upp någon som säljer dem. För ja, precis. Jag kunde inte hitta dem där jag brukar köpa. Faktiskt inte. Den här hittade jag här förra gången. Det är någon för jävla popper eller vad fan. Ja, precis. Den låg här förra gången jag var. De säger ju det att de ska vara jävligt bra. Ja, det är ju en sån groda är det ju, ja, ska precis. Likna. Jag har ju aldrig lyckats om vi får någonting till poppet. Jo, på popp har jag fått, men det är de här, de, vad fan är de heter? De, vad fan är de, 7 centimeter? De är riktigt mini. Ja. Som Savage gjorde ett tag. Jag vet inte om de gör dem längre. De var ju med fjädrar på kroken. Okej. Okay. De vet jag, jag har haft jävligt bra ja. Fiske med. Faktiskt. Men då måste man göra, alltså de ska ju ploppa så man får ju snätta som fan och sen veva in slaklingarna så snätta till så de poppar till riktigt. Den här är jag jävla lite sugen på att prova i strömmande vatten. Den är inte så jävla stor är den inte. Nej. Det är de Crucian Carp tror jag de heter, Savicky. Det är 3,5 cm. Jag köpte den mest för den såg rolig ut. Jag kan få för mig ibland köpa sådana som man inte tror på. Den hittade jag mig innan då. Vibrax. Ja, just det.
Alltså jag hittar nästan drag varje gång jag är... Antingen hittar jag eller så får jag upp dem från vattnet. Ja. Denna fick jag med upp innan då. Det är nog jag själv som har satt den, tror jag. Ja, precis. Det är ju samma krokle i alla fall. Den är ju en jävligt farlig färg. Men... Ja, den... Ja, då, den är rätt bra. Den är rätt bra. Säger de också, ska vara jävligt bra till djur. Ja. Jag har bara fått abborr, eller gädda på det. Den heter ju Dirty Roach, den färgen. Ja. Sen finns det en färg som heter... Vad fan var den heter nu? Fluoro. Fluoro IR. Heter den nog fan. Okej. Okay. Den är orange. Orange och vit, tror jag. Nej. Jo, nej. Gul och orange är den. Med sån curly tail på. Ja. I den 6,8 cm. Ja, just det. Den är jävligt bra tabbor. Ja. Det finns ju såna, vad heter det, sätt att köpa. Där de är, man får en sån vanlig paddle tail. Två. Och så får man två curly tail i varje färg. Ja. I en sån här låda. Den kostar inte mer än 198, tror jag det var på nätet. Eller något sånt. Det var inga större pengar i alla fall. Men det var kul att jag lyckades med den. Jävla Derakop ifrån Gunki. Den var fan rätt bra faktiskt. Så om det kunde bli lite mörkare så kanske ljusen har vaknat lite. Förhoppningsvis. Det var helvete vad slaklina du fick nu då. Jag såg dem bara slakade till. Det kanske är en brax även. Här brukar det vara en hel del brax här. Och bjärkne brukar det vara här med. En jävla hop. Inte ett skit. Jag har tagit all masken för det. Säkert. Ja, nu ger vi upp. Nu är klockan snart 10 här. Nu ger vi upp. Jag hoppas ni gillar filmen. Glöm inte att dela och prenumerera. Så hörs vi. Ha det gött. Hej.